Jag smälter för mäns hustrulla värme och som vill andra människor väl. Vi ska nämligen nu tala om kvällens sista ämne, nämligen hur ska den svenske mannen vara? Just det. Macho eller mjukis? Hur ska den moderna svenske mannen vara? Det ska vi diskutera. Mannen har ju årtusend varit den som bestämt, men frågan är nu, håller kvinnorna på att ta över? Vi ska titta på den video vi ska spela upp och ni ska framförallt lyssna på texten. Nu ska vi dansa, negerjazz, skaka på både fot och tass. Tidens nya fluga, både i slott och stuga. Så låt oss dansa, negerjazz. Kom och svinga långt ut i negerstads. Och, hurra, namnet är faktiskt från släkten med den berömde Harry Brandelius. Hon sjunger om en man som ska vara som en avelstjur, en man som bara ska ge henne ett barn. Det var budskapet i den här videon. Känner du igen dig i den här videon? Ja, alltså jag tycker hon var ju, det här var ju fantastiskt. Alltså det, om hon känner så att hon vill ha ett barn och fast hon vill inte ha en man, så kan hon väl välja det också. Vet du kvinnor som, eller tjejer som tycker som hon? Ja, hiphop och rap är inte min jättesfär, precis det jag sysslar med, men det räcker väl att se på MTV eller vilken som helst sån video eller lyssna på till exempel Snoop Doggy Dogg som jag gillar jättemycket. Men det är nog inte jättevanligt, tror jag. Men mår inte barn bra av att ha en pappa? Nu kanske jag får ett, någon slår mig här när jag ska gå ut. Men jag har bara en känsla av och är nog ganska säker på att man mår bra av en pappa. Som man så tillhör du den gruppen som är män. Och som kvinna så tillhör jag gruppen män. Det är inte konstigare än så. Ja, i alla fall de som försöker göra något annat som ni nu försöker göra i det svenska samhället. Men Eva, vi kan så, ju se att Eva, resultatet är tyvärr inte speciellt Eva, bra. Ska kvinnan vara hemma och ta hand om barnen om mannen ska vara ute och jaga? Jag tycker att man ska få absolut som kvinna få välja detta själv. Och de flesta kvinnor känner, jag kan säga, jag har ju inte gjort det. Men stopp nu, vad jag ville peka på, det var något så enkelt som att under den här relativt korta tiden, jag talar inte om miljontals år utan jag talar bara om 60 år, så har det skett en väldigt dramatisk förändring, inte minst för kvinnans situation. Vi har inte nått dit vi ska, men vi har nått väldigt långt under 60 år. Jo, och jag är rädd för, menar jag, att den här debatten som förs idag, där man kallar varandra för talibaner och att man anklagar för att bli våldtäktsmän och alltihop, alltså det kommer att bli hämmande på utvecklingen. Är det för tonläget är för högt och då är det inga resultat? Jag säger svararna. Smälter för mäns hustrulla värme och som vill andra människor väl.